Slutade serveringspersonalen tidigt igår kväll? Frågade Selma retsamt när hon på morgonen tog Arturs mjölkglas och ställde ner det i vasken med en smäll. Ja, inte tog de bort leran från skorna heller, försökte Artur skämta. Det är kargöran med dynga och skit, så det är bäst att du själv skrapar dem rena utomhus, manade Selma. När telefonen ringde svarade Selma snabbt. Jakobsson? Nej men hej Elna. Öronen, men nu igen. Det var inte så länge sedan han hade ont i öronen, tycker jag. Jaså? Arthur himlade med ögonen och ruskade på huvudet och gjorde grimaser. Han gick bort mot Selma och viskade. Jag kan köra fram akutbilen och slå till blåljusen också om så skulle behövas. Vänta Elna, jag ska bara ta den andra telefonen. Selma la på telefonluren och gav Arthur en ilsken blick och gick in i sängkammaren och stängde dörren. Arthur tog raskt på sig jackan och lyfte ut tidningen med skorna på trappan. Han slog en hastig blick neråt vägen. Den låg tyst och öde. Ibland kunde det gå nästan en hel dag utan att de såg en enda bil. Ja, förutom postbilen förstås, som kom punktligt varje förmiddag lagom till 11-kaffet. Katten kom försiktigt upp på trappan och strök sig mot Arturs ben. Så, ja, murran. Snart ska du få lite mjölk och idag ska jag inte skrämma vettet ur dig. Men man vet förstås inte vad som kan ske. Han strök katten varligt över ryggen och den riktigt tryckte sig mot honom. Och som alltid avslutade Arthur med en strykning från kattens huvud och sen längs hela kroppen för att slutligen dra handen upp över svansen och avsluta med ett litet ryck överst som gjorde att katten tog ett skutt i luften. Selma tyckte inte om att han gjorde så, men själv tyckte han att det såg skojigt ut. Han trodde att murran också gillade det. Tankarna återvände till deras upptäckter i grannhuset. Vad var det egentligen som hände nere hos Härnemos? Se hur det gick i Knutby, tänkte han. Lite obehagligt tyckte Arthur allt att det var. Och lite generad kände han sig förstås också över promenaden över åkern. Arthur hade tagit med sig en trasa ut på trappan och gned på skorna. Leran hade torkat och hur han än gnodde blev skorna inte rena. Han reste sig och tog en skurborste som Selma lagt på nedersta trappsteget. Hon brukade använda den när hon skrubbade trasmattorna. Lite vatten hade väl inte skadat, tänkte han och gick mot stallet.